skadad spelare. Jonas nummer 33, Sylvest i hjälpen. 2 minuter för elbowing, tid 3:45. Sådant, du har förklarat.
Thank you.
Nummer 44, Robert Olsson, 2 minuter för interferens, tid 19:27. Take me to the sun, will be a miracle. Give me a parachute. Lsta nummer 15, Dennis Lundgren, 2 minuter för misconduct. Tid 1:31. Thank you.
inte vara misconduct utan abuse. Thank you.
Lsta företaget. Nummer 22, Ryan McMillan, 2 minuter för roughing. Thank you.
båda lagen fullföljer. En minut utav den andra perioden. Yeah!
Cool. Lsta's nummer 20, Jonathan Backman, 2 minuter för hockeying till 1.49. Okay.
kommer det. Nu kommer det. Thank you.
Polstads nummer 7, Damian Cholowski, 2 minuter för Ruffing. Och Sollentunas nummer 33, Sylvester Hjälpö, 2 minuter för Ruffing. Tid 13:55. Sollentuna, igen time-out. Sollentuna gör 1-0 genom nummer 33, Sylvester Hjälpö, assist nummer 91, Sebastian Bergqvist, tid 16:05.
He said, go try your eyes and live your life. Sollentunas nummer 20, Jesper Sundberg. Ja, jag har några månader redovis här. Först gör Sollentuna 2-0 genom nummer 20, Jesper Sundberg. Rasist. Nummer 33, Kristelse Järnsjö, i 18.51. Sen gör Sollentuna 3-0 genom nummer 20. Återigen, Jesper Sundberg, rasist. Nummer 28, Henrik Andreas Lsta. Och nummer 19, Johan Fredriksson. Tid för det målet 19.46. Hey! Du kan också bli bland de som går denna jorden. Andra säger hej, andra säger hej.
Champagnen!